Yes, Jag skulle och... gärna vilja se på förra inspelningen sen, för att se vad jag kan göra bättre, känner jag, för det är... Absolut. Du har en liten nedräkning där också, så jag sätter lite press på dig nu. Ja. Nej, men det är bättre. Slipper man sitta och slöa och klicka på... Nej, men jag blev lite nervös innan när jag gjorde mycket, så jag var nästan ledsen att jag inte skulle kunna få med mina MiG-23er. Nej, men dina... Du klarade dig faktiskt, alltså på poäng så klarade du dig väldigt bra förra vändan. Men så... i moraliska poäng känner jag att då gick det inte lika bra, va? Så alltså som jag kände... i att hålla terräng gick det inte lika bra. Och nej, det är där problemet ligger. Ja, jag tänker att du behövde kör hålla fördröjningstrid. Det... Okej, okay, jag har tydligen inte plockat med någonting lagom viktigt här. Ah, ja. Jag tänker inte säga vad det jag saknar. Nej, det är lika bra att inte göra det. Ah, jag hade kompensation. Alltså. Sen så hade jag tydligen glömt någonting annat också, men den saken är jag också lätt ordnad. Du behöver inte säga till mig. Men det är inga problem. Jag hade glömt att spana spaningsenheter faktiskt, vilket kan vara sådär aningen knepigt. Jag måste ta ut några MiG-29 med, för jag... Nej, nu försöker du lura fram mig nu. Nu... I väg. Jag orkar inte. Pansar marschen går. Ja, nu lyckades. Igen. Åh, stackars MiG-23. Nej, det är draken som vakar. Men något som jag tycker är synd, framförallt i de flesta spel, det är, och i verkligheten, det är att det känns som folk allt mindre och mindre bryr sig om lansen som flygplan. Det känns som det är bara draken och... Det håller jag helt med om. Lansen är för underskattad. Det finns nog inget bättre plan än det, om jag ska välja. Alltså, problemet med lansen är ju att den designmässigt väldigt konventionell. Och med tanke på resten av Saabs flygplan så tror jag att det är där problemet ligger. Folk tänker liksom, ja men lansen ser ju ut som MiG-19 och Swift och många andra flygplan liksom. Då tänker de bara att, nej men varför ska vi bry oss om det? Och tänker liksom inte att lansen faktiskt var kärnan i attackförbanden under en väldigt lång tid. Also, jag tror att jag behöver att lite här. Jag håller på lite för många fronter samtidigt, märker jag här. Jag också. Det blir ofta så. Man klickar ofta på allting som man känner sig behöva. Men så behöver man inte lika. Alltså, man fokuserar nästan på allt samtidigt och det blir otroligt med. Och stridsvagn 103 och stridsvagn 90 finns det ingen som heter. Åh, herregud. Jag känner att stridsvagnar ibland blir det stridsvagnar döps ju efter vilken kaliber på kanonerna de har. Så nej, det finns ingen som blir det lite för mö här. Du har dock infanterikanonvagn 91. Ja, det vet jag. Men jag vet inte hur, men på något sätt så måste jag ha. Nej, och så hinner jag inte ta ut mina MiG-29 då. Ja, hej då. Jölner. Hoppas du gillar MiG-25. Det gör jag. Ja, men det är nog ett av planen som jag också tycker om. Eller det är för det ser så brutalt ut. Det är liksom en stor raket på en. Det är verkligen bara gjort för att... För mitt syfte. Och den förlorade jag båda MiG-25. Bra. Nej, uff. Nej, du förlorade bara en av dem, tror jag. Ja, tur är, känner jag. Eller tur och tur, ja. Mina pansarbassar är lite arga på dig. Kom igen in här. Åh, så prickar du den. Perfekt. Pansarjäger! Det är bra. Kom igen. Jagar fram. Han är inte jagar mot pansaren.
Nej, de hann inte jaga något pansar, nej. Och det känner jag, det är lite, de har en uppgift så lyckas de inte med det. Lite synd. De har tre stycken. Ja. Nej, inte du. Åh, oh, herregud. Varför ska du börja öppna eld? De har inte märkt dig. Oh. Ah, titta. Oh. Sånt kan ju störa den. De vet liksom. Din lilla fönster där var inte heller särskilt... eller, nej, Sur 22 är inte fönster. Sur 22 är fitter. Just, ja. Jag lyckas inte pricka en enda. Stridsmagnet, nej. 103, 10. Ja, det är... den hade en uppgift, precis som pansarjäger. Och så lyckas den inte med det. Ja, alltså den lyckades ju med att få mina stridsvagnar att stå lite mer exponerat, men... inte mer så. Ska vi prata pansarbandvagn? Men... det är nog en av de svenska designerna som jag ryck fram med allt du har! Jag vet inte varför, men jag har svårt för pansarbandvagn. 302, jag vet inte varför, det är nog... det var svårt för den därför att den just nu håller på att ta dina positioner. Exakt, det är därför. Hela mitt liv jag vet alltså att en dag kommer det, då jag önskar jag kanske haft en finare insikt. Och T-72 är inte så snabba, eller? Dina specialförband är nedkämpade. Där tappade vi två bandvagnar. Kom igen nu. Ja, oh, en åkte över och så andra. Motschiffen! Oh, en break. En träff. Där hade vi det lite annat. Det känns ju som du försöker lura ut mitt jaktflygare igen. Men ja, så en drake i alla fall. En drake igen. Men det finns ju två drake. Ja, kom igen nu snälla. Klicka. Ja. Jag blir så arg. Ja. Pansarskytte. Alla kan inte ha en bra dag varenda dag. Nu är det ju min lilla uppgift här som ska se till att Herners... hoppas gilla kluster. Jag gillar Robot 71! Ja. Åh nej, inte mig. Nej, snälla. Uff, kom igen. Det här var en bra träff. Ja. Fint, nej det... så förlorar jag efter det här. Vänta, fick jag ner någonting annat? Och vad var det för någonting? Ja, det tänker inte jag berätta för dig! Nej, jag vet inte. Åh, det var ju ingen. Men det är lite jobbigt. Jag märker att han inte ser vad det var. Man var snabb som bara när vi försöker hitta det. Fyra pansarskyttar kvar, kom igen nu. Tre, två, en. Helikopter. Jag är idel öra. Jag har ju artilleri, varför jag använder inte det? Du använder inte artilleriet därför att du vet vad som händer när du gör det. Jag gör det samtidigt. Alltså, sätt artilleriet på en liksom en hotkey så att det liksom bara jag trycker en viss knapp och sen så har artilleriet på speed dial typ. Så jag fick, hur många fick jag? Tre? Ja. Nej, nu känner jag att det är för mycket saker där. Bra. Skicka ut min BMP 1 nu känner jag. Jag gillar BMP 2 otroligt mycket. Jag kanske inte mår vara den bästa, men åh.
I och för sig BMP-1:an är lite bra, den är ju... Ja, oh, tillbaks. Stick. Nej. Inte en till. Kom igen. Så ja. Oh. För sent. Jag vet. Det är ju helt sjukt. Du fick bara artilleripjäserna. Det var de jag lyftade in mig på. Jag vet. Åh oh, nej, nu försvarar mig så grovt. Åh oh, nej. Nu måste jag ju flytta den, allting. Nej, alltså jag satt och tittade på... vart de sköt ifrån. Precis. Men nu försvarar jag mig. Jag hade ju allting där. Jag hade både... Det är lugnt. Jag har inte speciellt många Viggenplan kvar längre som kan utnyttja det. Herregud, nu kommer det för mycket här. Det kommer en hel del, ja. Fråga det. Kom igen nu, Ester. Det känns som S-22 är samma problem som typ Lansen. Man hör aldrig, jag har nästan aldrig hört något från någon förutom när jag börjar köra Wargame nu. Så, jag börjar se dem. S-22 är intressant nog. Alltså jag fattar, jag tror att den helt enkelt bara är lite för tråkig. Den har visserligen haft sin lilla glansdag där, men mer än så, alltså nej. Fast Polen använde ju en högst uppgraderad version ett långt tag, alltså. Nej, men stick ifrån där, du kommer ju bli nedskjuten. Och, ja, herregud. Det kommer en fråga om det. Kan man få... Och där har vi min lilla livförsäkring också. Bra fiende. Kan man få tillbaka piloten? Nej, han är krigsfången. Nej. Han har sökt politisk asyl. Åh, nej. Det är typ som här, så han vill inte ha med Gestapo att göra. Eller Stasi, nej. Eller vad ni nu vet nu för tiden. Ja, det är samma sak. Jag tror det är... Det är liksom samma jävlar liksom. Ja. Bara annat namn. Utan oss är du blind. Utan oss är du blind. Ah, där hade vi någonting. Låt dem smaka bli. Finns det en enhet som alla som inte spelar Sverige i Wargame vill förbjuda i Wargame? Då är det Amosen. Ja, den. Jag har inte hört någon som inte vill förbjuda den. Den är ganska trevlig. Den är jättetrevlig, förutom att man måste komma ihåg att den inte är sådär jätteeffektiv mot saker som rör på sig. Behöver du ett par ögon till? Kan jag skjuta helikopter? Nej, den you cannot shoot helikopter. Helikopter may not be shot at. Nej, det känns så nästan. Nej, men den har ju någonting på helikopter, ja. Den har ju... Jag vet inte hur man uttalar det. Vimpel, alltså jag kan inte uttala dem. Kan du skjuta ner den? Så behöver jag skicka alla mina plan på en helikopter 6. Det känns ju lite jobbigt nästan. Behöver du ett par ögon till? Ja, framförallt om en helikopter 6 egentligen inte är något större hot för min gode herre. Nej, men jag vill inte att du ska se vart jag har allting där. Så, tack. Det är inte ens MiG-29 som får ner den, det är mitt luftvärn. Ditt närskyddsluftvärn dessutom. Ja, min tunguska. Och det är... Å andra sidan, det är det tunguskan är till för. Ja. Bör vi kanske tillägga. Men jag önskar mina piloter var mer kompetenta än att skjuta ner någonting. Jag tänker att en helikopter 6 måste ju ändå vara enklare än en Gripen. Alltså, säg inte det. Alltså, under andra världskriget så var britternas swordfishplan väldigt svåra att skjuta ner. Och det var på grund av att de flög så lågt och sakta. Och eftersom de flög så lågt och sakta så... Inte en till. Jag orkar inte. Så hade tyskarna problem att skjuta ner dem. Samma sak med ryssarnas U2-plan. Kom igen nu. Ja, det där gick ju lite bättre. Ja. Och så vände de ryggen till Viggen. Ja, så bra. Ja, så många... Nu har inte jag fler Viggen-plan i alla fall. Kan jag avslöja. Kom igen nu. Aj, så får de inte en av dem. Nej, du har nog... Ja, så...
Ut därifrån. Är det mina... Nej, säg inte att det är Dobbe. Jo, det var det. Doff. Varför ska de min första valla? Det är ju... Så onödigt. Och nu pratar jag högt här igen. Nej. Nej, men det är långt. Det är helt okej. Okay. Det finaste jag har, det ska såklart in först. Det andra, det liksom står och kollar på en kulle liksom längre bort. Varför skulle du inte göra det liksom? Nej, det... Och de har säkert näsan i luften och... Eller näsan i vädret och... Oh, nej. Kom, inte pansar. Det börjar bli farligt nu! Vänta, var det någonting där bakom nu? Nej, säg inte att du går runt med. Åh, tack. Och jag måste ju verkligen bekämpa dina... Amos nu, men... Jag tyckte jag såg under... Nej, oh, herring, du försvarar mig igen. Det var ingenting. Skit i det jag sa. Oh. Vad var det du sa? Inget. Åh, oh, herregud. Du har ju outflankat mig jättemycket där. Jag behöver ju... Någonting har jag helikopter. Tack. Kör den där. Kör dit. Så... Åh, oh, ditt befälsfordon! Ja, ja. Han lyckades flytta på det. Nu är jag ju så körd. Kom igen, säg att det var... Jag tänker inte offra en Mig 25 för ingenting. Åh, oh, det gjorde jag nästan. Det gjorde jag. Jag gjorde det. Åh. Oh. Alltså, poängen med Amos, vet du vad det är? Att man flyttar på dem. Det är liksom, det är shoot det är det and är scoots. Det är det som är så jobbigt med dem. Åh herregud, jag ser en hel... Det är ju en flock. Åh, med min Mig 24. Den, såklart min Mi 2. Eller, min Mi 2, den stannar med min Mi 24. Nej, den fortsätter ut på fältet. Varför ska han inte göra det? För det är inte hans uppgift. Hoppas... Ta honom som krigsfång eller någonting. Jag bryr mig faktiskt inte. Jag vet inte. Om man har piloter som inte vet om de kan stanna eller inte så är det lika bra att inte ha kvar dem. Egentligen det är min uppgift att säga till dem när de inte ska stanna in. Men det tycker jag... Jag önskar AI hade lite sunt förnuft själv, men det... Problemet är att det skulle bara vara frustrerande. Om AI inte exakt lyder order. Nej. Eller för sig, man skulle kunna ställa in den saken, men ändå liksom... Åh nej, såklart har du luft... Åh nej, bort, åh... Allt luftvärnet! Åh... Och sen så flyttar du in dina stridsvagnar inom robotavstånd också! Nej, men jag såg inte helikopter... Åh, det... Alltså det är inte bara helikopterna! Det är liksom, nej. det där är Robot City! Ja... Å andra sidan... Jag bara en fråga. Vet du när Robot 23, alltså Robot Bamses här, när var det den? Men det var alltså på slutet av 90-talet. Man uppfann det i slutet av 90-talet, men de är förrådställda. Det påstås också att det inte finns någon personal utbildad på dem, men Saab har visat upp systemet på en av de senaste försvarsdagarna. Jag vet det, därför att jag och en bekant som är pressansvarig på Saab, eller sociala medieansvarig tror jag det till och med är, hade en liten argumentation om saken. Jag trodde det var Iris T-robotar och det var det inte. Utan det var Bamse de visade upp. Men då undrar jag, när på 90, för då borde ju den tekniskt sett kunna finnas i... Det hade ju varit skönt att ha den här i. Alltså, jag anser ju att de borde ha funnits där, men saken är den, Sverige har redan kvalificerat luftvärn i Wargame. De väljer ju ut det som finns lite baserat på vad som behövs finnas också. Hade Sverige dessutom haft liksom Robot 23 Bamse, då hade Sverige haft i det närmaste perfekt luftvärn. Och jag tror inte de ville att en mindre nation Sverige skulle ha det. Svenskarna har redan
väldigt få svagheter i Wargame. Alltså jag skulle säga att artilleriet är en av de svagheterna. Jag gillar ju vad heter det nu? Jag kommer inte se vad det heter. Motorskyttesoldater! Era officerare skickar in helikoptrar som flyr så fort ni får kontakt med fienden. Kapitulera! Ja. Ni är också socialister! Ni behöver inte dö! Tydligen behöver de visst det. Du behöver inte liksom få dem att begå landsförräderi, känner jag. Det är inte... Att kapitulera är inte landsförräderi. Det är en var soldats plikt när man inte längre kan förmå sig att slåss. Ja, men... Där var det två till. Det finns inget inte slåss här. De valde inte själva. Jag tror inte någon valt själv att... De blev tvångsrekryterade till statens fromma. Japp, det är... Vill du höra någonting som du kommer hata att höra? Nej. Okej. Men säg det, att du leder, det vet du den. Nej. Det är roligare än så. Allt infanteri du har mött hittills. Allt. Ja. Det är mina second line. Jag har inte skickat in något av mitt elitinfanteri ännu. Vad skönt att jag har massa, vad heter såna här, FLA 57, alltså vad heter de här, de heter de här som är vehicle, det är typ som, de var 2,57. Såna ja. Såna, ja, för det känner jag, jag visste ju, eller jag visste inte, jag, nu, där får jag med osanning, jag tänkte att, jag har bara sett massa tomma, eller de flesta pansarbandvagnar var tomma. Ja, fast saken är ju den att, pansarbandvagnar är en sak, stridsfordon är en annan. Nej, stridsfordon 90, nej. Jag har 48 av dem kvar, fyllda med pansarskytte 90! Och det är, they are uncommitted som det heter. De har inte skickats in överhuvudtaget. Nej, det är inte kul. Nu tycker jag du... Nej. Försöker du köra stormkanonvagnar här på mig? Nej. Backa. Oj. Vilket... Det var genuint läskigt där. Jag vill inte att... Och kom igen nu upp med den. Jag har fått nog nu. Nu skickar jag in allt jag har. Nej, det gör jag inte. Det finns inget att skicka in. Det är tomt. Låt oss hoppas att fienden inte har luftvärn. Kom igen nu, säg det fåstrigt. Jag fick en och du hann flytta på dem. Nej, jag sa att inte in. Stopp. Sluta. Nej. Jag vill inte lyda mig. Jag tror jag beställer in för mycket, det bara fortsätter komma in. Jag märker det! Ja. Men, ja, nej, men inte in där på dem, åh herregud. Jag orkar inte det. Jag trodde jag satt utan mig, åh där uppe. Bäst jag förstärker mig. Ja just det, jag... det är en annan liten detalj som här ni inte har stött på en som jag behöver sätta upp till. Nej, men varför flyger du in över där? Snälla, jag vill inte förlora det. Oh, nej, nu. Åh, min enda svaghet helikopter sig. Snälla, kan ni ha på tur? Jag märkte, efter allting som jag med. Det jag märkte den här matchen är att östtyskarna har en otrolig svårighet att skjuta ner helikopter 6. Det känns som det. Och de har en historisk offervilja. Ja. Jag är rädd att liksom alla mina soldater plötsligt bakom mig. Bara sluta lyssna. Jag är rädd att de inser sen att det kanske är bättre på västsidan. Att alla soldater bara emigrerar dit. De bara hoppar ut fordonen. Mr. Östtysk, tear down this wall! Ja, det är typ så. Nej, men det...
Det måste vara den största ett fruktan en östtysk officer måste ha. Ja, alltså om någon deserterar liksom, men... om någon deserterar så åker ju han också dit på det, så att säga. Ja. Men det är draken som vakar. Eller hur nu den där låten går i huvud. Adam Gul, huvudstadsjakten. Då använder de attackraketkapslar av alla jävla saker. Ja. Kom igen nu, en till drake. Alltså jag har väldigt... inte draken. Jag har väldigt många drakar annars så. Dina stridsvagn 103, de känns nästan lite oförstörbara. Bara för att de här... Nej, men inte framåt, jag vill inte att du ska använda din... Kursk, eller vad heter han? GSO-30. Det behöver du inte göra, du får rearma, känner jag. Det behövs inte. Ja, äntligen! Så, nu kan jag bryta igenom. Efter all den här tid. Varsågod! Men, vänta, nej, nu känner jag att jag kommer ihåg, du hade ju pansarrobotar där. En del med. Det var ganska mycket, tror jag. Ja. Ja, så jag väntar med det. Jag sätter istället upp lite defense, kanske. Vet du vad jag kom på nu? Nej. Jag har ju öppnat en hel flank öppen. Så nu tänker jag bara ta upp lite... Åh, herregud. Tur, känner jag. Hela min vänstra flank har varit öppen. Det har inte funnits en enda recon eller någonting där. Så, nu får det... Nej, men jag har ändå varit rätt till freds med den detaljen i alla fall. Ja, men nu ser jag dina helikopter 9 här. Ja, jag tänkte jag skulle se om jag hade lite targets of opportunity för dem, men det hade jag tydligen inte. Inte... Och till helikopter 6, när jag håller med springer med. Den funn... Ju större, desto bättre. Nej, men du säger dem, du kan inte vara så blind, herre. Kan man få en dubbelträff med luftvärn? Det vet jag faktiskt inte. Jag tror inte det, eftersom allting är ju digitaliserade tärningsslag, så att säga. Ja, i så fall måste det vara en bugg för den. Min sån här, vad heter de? Vad heter de? Min sån här FLA kom till det. De här som ser ut som en jättemuppig sak med massa så... Den sköt iväg en raketspricka, den två av din helikopter 9. Ja, då kanske det måste är möjligt. Annars är nog det nog jätte... Alltså, jag säger inte att det är omöjligt, men... Nej, men det känns väldigt omöjligt. Nej, alltså, egentligen inte. I verkligheten så är det ju inte omöjligt, utan i verkligheten så kan det hända utan några problem alls. Därför att du har ju... Alltså, en robot skjuter ju ner ett flygplan genom att sprida splitter. Det är liksom, nästan alla explosionsvapen är ju splitter baserade på det ena eller andra sättet. Ja, det är ju inte explosionen som gör det, utan explosionen är till för att sprida splittret. Och så länge helikopterna är tillräckligt nära varandra så borde det inte vara något problem. Nej, men att det skulle vara ju, alltså fungera så i War Thunder, eller War, inte War Game. Alltså War Thunder är ett spel som jag just nu hatar med en passion i och med att... Man måste betala för det svenska. Tick treat, och det är så störande. Eller vad är det för du hatar det? Jag hatar det därför att det är jävligt patetiskt av dem och skryta om att ja, men det finns svenska tech treat med. Då måste man köpa ett plan för 50 spänn eller... Är det bara 50? Jag tror det är ännu dyrare faktiskt. Alltså, 500, förlåt mig. Nej, 500 är det. Och det är liksom sjukt. Bara, men... Okej. Okay. Alltså, och det är dessutom ovanpå att War Thunder har ett infernaliskt grind. Liksom, jag säger så här. Hade jag behövt betala 50 spänn för varje flygplan i Tech Treeet, då hade jag kunnat... Eller för att låsa upp hela Tech Treeet, då hade jag ju betalat de pengarna. Då hade det varit värt det, men... Att jag ska behöva köpa ett exklusivt flygplan
som dessutom kommer vara en dubblett. Och alltså, jag har inte ens för mig att David-versionen av tunnan överhuvudtaget användes. Nej, liksom, det köpa, var en, köpa. Det var Adam. Köpa tunnan för typ 500 spänn i vår, fan. Det är... Alltså, jag betalade inte ens så mycket för Viggen i DCS, liksom. Vad vill du ha den här? Nej, jag betalade i princip så mycket för F-18 hur när jag köpte den. Och F-18 är i princip oändligt med spelvärde, liksom. Ja, det tror jag inte J29-tunnan har i War Thunder. Nej, och saken är den, jag var dessutom rätt besviken på War Thunder i och med det att jag hade mycket enklare med att helt enkelt bara spela med musen än vad jag hade med joystick. Och då är det liksom bara, men då är det här inte ett spel för mig. Nej. Alltså jag kan se lockelsen med War Thunder, och jag har spelat War Thunder en hel del tidigare, då det inte var lika grindy och man faktiskt kunde spela helt okej. Okay. Vad är det jag hör låta? Jag hör, det låter som att jag förlorar fin, men jag ser ingenting. Det är en av mina spaningsvagnar som av någon outgrundlig anledning har bestämt sig för att saker du äger ska dö. Och bara för det så har den slutat skjuta nu. Det är faktiskt vart var den? Ja, det tänker inte jag berätta för dig, förstår men du? Men det här är ju helt... Ja, men nu... Jag tänkte... Jag har en Rika som står i princip där, men den stod ju på en kudde ovanför. Herregud, hur mycket du sköt sönder. Eller... Ja, klart att det... Klart att jag ser sånt här nu. Säg inte att du sköt ner min... Nej, men du ska inte ditåt. Det enda typ av så här pansarbrytande jag har, det åker så långt ifrån stridsvagnarna så de... Ju större, draken. Tack, då fick jag lite mig 23 nu. Gör så. Jag hoppas inte du har gripen, jag har inte sett den än. Men det skulle inte förvåna om du hade det. Det är en del saker där. Det är det. Vart har vi min? Jag skickar allt jag har mot nu. Och jag bara hör 40. Jag bara hör, det enda jag hör är 40 meter min själv. Åh herregud. Just. Jag är livrädd nu. Tänk vad de östtyskarna måste se nu. Typ östtyskarna, inte östtyskarna. Nej, så östtyskarna. Ja, det gjorde du. Ja, jag ber om ursäkt. Hur många? Åh, herregud. Det är en del där, i alla fall. Några stycken. Jag vill bara veta, hur många stridsfordon är det? Väldigt många. För många? Tillräckligt, eller? Alltså, det är inte jag som ska utföra din spaning åt dig, bara så att vi... Bara så att vi... Jag har inte mycket längre. Det finns inte någonting att ta liksom. Det här är liksom anledningen till att man sparar elittrupperna till genombrytandet. Hold on,
Han har ju en del flyg och helikoptrar som är väldigt störande. Fire control malfunctioning. Ammo box field. Nej, men inte. Jag börjar få slut på flyg i alla fall. Ja, jag med. Jag har inget. Eller jo, jag har en. MiG 29, eller MiG 23 menar jag. Fast han har ju sina helikoptrar också dessvärre. Hade. Eller jag, inte dit, tillbaka. Så jag hade mina helikoptrar. Åh, där var det lite saker. Jag undrar hur de där sakerna ställer sig till att vi måltavlor för lite skott som kommer. Nej men, flytta av. Nu har du dem i. Gott kommer! Det förklarar saken. Move fast tillbaka. Men nej, inte move fast tillbaka. Ni där så kör vi move fast istället. Jag hör bara massa move fast och det gör mig inte glad, för jag tänker att om det där inte var sista vågen. Nej, det var inte sista vågen. Nej, tack för att du frågade. Ja, nu. Nah, det. Men jag vet ju, den MiG-23 som släppte bomben där, det står ju hur många, det står en. Den fick typ 10 stridsfordon 90. Den var mycket användbar för goda herre, ja. Men, nu är det så att jag har inget kvar nu. Det är det som är lite jobbigt. Jag tänker att jag kan mycket väl förstå att det är lite jobbigt. Det enda jag kan göra nu är att jag sätter upp allting. Behöver ni lite mer eldkraft? Och det känns ju inte bättre när man hör en arg tysk. Jag vet ju att det är kommunistiskt, men det går ju inte att liksom förtränga allting. Vart har vi? Där är luftvärn där. En bra spanare är en död spanare. Jag behöver mer luftvärn känner jag, för det. Eller det behöver jag inte alls. Helikopter 6 behöver jag det på. Men det. Jag vet vad som kommer i helikopter 4. Det är inte trevligt. Det är inte. Jag visste inte ens att du såg dem, men ja. Ah, ja. Du, ett litet artillerifordon har det här är kvar tydligen. Ammunition, bränsle, reservdelar. Och här, där uppe av alla ställen har du det. Nu vet du varför du ser allting. Var ska luften sätta dem? Ja, där det... borta, tack. Nu tänker jag att nu blir det lite intressant här. Jag tänker, jag är nästan 100 på att det är kustjägare. I de helikopter 4. Och då tänker jag att då skickar jag det som jag har i närmast. Jag tror det är fallskärmsjägare, FUB. Tyska fallskärmsjägare, eller östtyska. Jag är inte helt säker. Vem beställde en taxi? Var vill du ha? Åh, det var ju mer än vad jag trodde. Åh, just det, de kom i M24. Sitter jag och pratar högt med mig själv.
Men det... Jag ser dina M24 och så. Jag är och förberedd. Snälla, ni kan i alla fall pricka här. Ni står jämta. Bra, tack. Ja, tack. Du hörde ju... Åh nej, det är en Viggen med. Ja, du sa att du inte hade någon Viggen kvar. Nu blir jag väldigt chockad där. Så du far med osanning. Jag far med osanning! Det är nog enda spelet jag godkänner att man far med osanning i. Hoppas dina helikopter 4 gillar... Det finns i och för sig en annan... Åh, oh, herregud. Tyst. Nej, bort. Det är för sig väldigt, väldigt roligt att helikopterfyrorna med sina minikanoner ger dig en fin match för pengarna här. Ja. Och lite Viggen i det hela. Vad har du robot 24 på den? Typ. Ja, jag tänkte skicka upp min... MiG 23, men det är ingen idé, känner jag. Det... Eller man ska använda sina spjutspetsar. Nej, men liksom... Alltså, den där landstigningen gick inte riktigt... Det var till. Den där landstigningen gick ju inte riktigt som jag ville att den skulle gå. Nej, men jag hade tur att jag hade en... Var det typ, jag tror det var en MBMP2, eller typ något luftvänt, vet du vad det var. Nej, det var en MBMP2. Som var borta nästan vid Anna. Och sen kunde du se det. Det känns ju... Åh, äntligen. Någon som vill åka taxi? Där hade du saker, ja. Och det är en väg, jag tänker inte låta dig använda sagda väg. Det hade ju varit kul om man kunde minera vägar och sånt, men det här är säkert blivit OP-spelet, men ändå. Och det är mitt sista flygplan borta. Ja, jag fick en! Jag fick en! Det är bra nog. Yep. Det var en bra uppoffring från min pilot. Dessvärre finns det 4 kvar. Ja. Det behöver inte du påminna mig om, känner jag. Jag får fira lite. Påminnelse! Jag har 4 kvar och de hade precis på... utfört omladdningsmanövrar. Ja. Oh. Det glädjer mig. Så de är i princip fullastade. Ja. Oh. En pansarjägare försökte hand om 17 pansarskytte. Han fick en i alla fall. Fick man klart. Ja, 2. Jag håller tummarna för den. 3. Men sånt kan man ju stöta på. 4. Det är såklart, det är väl... Alltså, i en sån situation så skulle han faktiskt ha ett övertag. Du sköt med den andra 4 också, det är förklart så. Det börjar bli farligt nu. Det är ändå kul att de har lagt in röster till, liksom... De olika nationerna, ja. Det är faktiskt väldigt, väldigt nice. En bra spanare, en död spanare. Det börjar bli farligt nu! Det är förvånansvärt jämnt i poängen. Ja, det är det. Jag ligger du leder bara med typ 700 poäng. Japp. Det är bättre än... Det var den sidan 16 minuter kvar, så... Ja... Jag vet inte hur länge jag klarar att hålla kvar. Åh, vad är det där? Det är ju... Åh, herregud, där var det en del saker. Åh, herre. Det är inte lite pansarskyttar. Nej, jag såg till att de skulle hålla en av stödjepunkterna i alla fall. Jag hade lite helikoptrar också. Nej, inte åka in i helikoptern. Är det en... Ja, det är det. Luftvärn ska nog inte älva, ja, det är det. Ja. Och det är Floria. Åh, backa. Ja, det går inte att backa med en helikopter, men... Det går det visst. Och, går det? Det går alldeles utmärkt att backa med en helikopter. Ja,
ja. Det är bara lite knepigare än andra manövrar. Jag flyger backen i en bil kanske, men det... Och det kan luft... kan inte... Vet du, jag nu kommer jag på det. Jag är fortfarande trupp i de här. Det kan vara värt att kanske luften sätter dem innan man... Det kan det mycket väl vara. I och med att det ändå är de dyraste trupperna i... Eller de dyraste... Mest värdefulla tror jag som jag har. Eller som jag hade nu då. Artilleriet. Kolla på Tinder vart fienden befinner sig. Den storyn blir aldrig gammal. Har du hört den? Jag tror det. Men jag är inte helt säker, så det är bättre om du drar den, känner jag. Det handlade om att någon slog på Tinder under en... När de satt i staben på en militärövning. Enligt vad jag har hört så ska det här varit finnar. Mot norrmän. Upptäcker helt plötsligt att det finns en massa norska kvinnor i militärkläder. Och Tinder visar ju på ett ungefär hur långt borta de är. Då gav han telefonen till ordonansen och sa använd Tinder här för att triangulera vart de är någonstans. Åk dit, skicka dit spanare. Skicka dit artilleriet. Rinse, repeat. Norrmännen är övertygade om att de fuskar, vet inte hur. Det är kul. Det måste ändå... Ja, det... Jag tror inte de tänkte så långt när de... Alltså det är ju därför... Det är ju en av anledningarna till att signaldisciplin är så viktigt. Men jag känner att om vi kollar på mappen, du håller en del av mappen i alla fall. Nu blir du slaktad och... Ja, det blev inte så mycket kvar där, nej. Nej, de åkte in i... I eldsäcken. Ja, de körde sig till sin egen död. Men det... Det är okej, jag kommer ut. Vänta, vad är det där? Nej, det var pans. Det var inte något kul. Det var ju... Mitt pansarskytte vet om att de alltid får understöd. Det känns som mina soldater ska vara glada på mat eller någonting. Ja, det hade du fallskärmsjägare. Det hade i och för sig varit kul att kunna luftlandsätta med liksom Herkel eller sånt. Men jag vet inte hur det har fungerat i spelet. Ah fan, nu har mina armor slut på ammunition igen. Fan, kan inte mitt artilleri bara vara self-sufficient för en gångs skull? Men det hade varit någonting att kunna liksom luftlands, alltså fälla truppen med typ perk eller sånt. Det här, Ja, det hade varit kul, men jag vill minnas att de har förklarat varför det inte var gångbart, och jag... Kom igen nu, pricka arm och sen där borta. Kom igen, en raket iväg. Ja. Jag kom så nära, kom igen. Det var min chans, så. 11 minuter kvar, så. Kom igen nu, jag vet att dina fanfamtjäger är uppe någonstans, så de kommer ju... Varför har jag ingen recon där överhuvudtaget? Jag vet inte varför du inte har någon recon. Jag vet bara du borde ha det. Jag har ju en, men där var den. Så den var vid helikoptern. Och där var ännu mer. Nej, men inte MI2, inte åka ovanför. Det behöver du inte göra. Aha! Ja, jag lär mig misstagen i alla fall. Jag får köra lite segen nästan. Så jag inte skickar in mina kära tyska kamrater rakt ovanför fin.
Eller kära och kära, det låter... De är i alla fall... Ja. De är i alla fall kamrater. Ja. Ja, det är 3 fallskärmsjägare, men det borde... Jag förstår inte, har inte... Eller i och för sig, det är kanske svårt när de gjorde det Wargame. Men jag har för mig att fallskärmsjägare håller i princip samma träning som kustjägare. Alltså om jag får med... Jag menar värdplikt och allting. Men ändå så är de bara chock eller chock. Alltså kustjägare är ju mer på uthållningsstrid medans fallskärmsjägare är mer stötstrid så att säga. Mm. Alltså en kustjägare är avsedd att se till att ens fiendes, att fiendens närvaro i skärgården blir outhärdlig. Medan fallskärmsjägaren är mer för bakom linjerna. Men helikopter 9 klarade sig inte speciellt bra där alltså. Nej. Nej, nu har du dratt ifrån här en bit kan man säga. I poängen. Jag menar fallskärmsjägare klarade sig dock förvånansvärt bra. Ja, men om. Har du sett något? Har du sett något? Det känns ju som min... Den har precis, alltså vad heter min så här... Det är inte en tunguskuk, det är med den här F-pla SVN. Den har precis skjutit på fallskärmsjägarna. Men sen när den åker framåt mot dem, då riktar han kanonen bakåt. Det känns ju så effektivt. Händer hela kanontornet bakåt och... Ja, varför skulle de inte göra det? Kanske mindre luftmotstånd. Gåla fortare eller någonting, inte vet jag, men det... Det är, jag måste säga, det är otroligt kul att köra så här om jag är för med och köra själv. Ja, när jag kommer över kullen här så väntar. Det går inte bra för dem. Kom igen nu, det är 3 kvar. Ni borde kunna pricka de 3. Prickar om. En kvar. Och han kommer i fålan. Nej, tur. Jag måste säga, det är lite frustrerande när man liksom har en kvar, men ändå bär han liksom allting som hela gruppen ska ha. Det är ju... Det är faktiskt lite underhållande också för den delen, men... Ja, när det gäller en själv, ja. När det gäller andra, då är det inte ett dugg underhållande. Då är det in... Åh, det kommer ju halva... Det kommer ju resterande. Ju större, desto bättre. Åh, är det infanterikanon med? Japp, det är det. Åh. Jag hade ju artilleri, jag kollade, men... Åh. Jag har varit väldigt noga med att se till att beröva dig ditt artilleri, bara sådär. Åh, det är en del saker som jag skjuter borta. Glad att jag plockade med mina stridsvagnar. Vänta, var den infanteri kan... Adam. Jag förstår inte hur den inte kunde min... Ja. Eller de var mina. Nu finns de inte längre. I och för sig det... Ungefär en bra sammanfattning av läget. Ja. Ja, vilket... Jag var... Östtyskland, nu finns det inget kvar längre, men... Ja, jag var i alla fall. Nu finns det bara Tyskland. Ja. Åh, herregud. Åk inte in där. Stopp. Reverse, jag vill inte... Ha in er där längre. Jag har inget flyg heller. Det var ju det jag kunde förlita mig på. Nu har jag inget. Nej, det är nu jag blir... Det är nu du kör över mig här. Det var en bra match i alla fall. Det var en kul match i alla fall. Ja, det var det. Den var
lite mer utmanande än den förra också. Ja. Men unloada innan ni åker upp där. Det är mycket pansar, inte tillräckligt mycket jägare. Nej. Kanske de glömde det. Ni borde ändå kunna pricka de här. De står ju framför er. Nej, hepp. Men det här Wargame, det är ett spel man kan bli väldigt frustrerad på. Samtidigt som jag är glad. Och det tycker jag är skönt. För det är ett spel där man bara blir frustrerad på. Ja, jag vet exakt vad du menar faktiskt. Och då syftar jag när man kör om FIFA sånt där och kört med kompis och sånt. Sånt blir jag bara frustrerad på. Nej. Det är ja, jag håller med om vad du menar på den punkten. Därför att det känns inte som kontrollerna är intuitiva på samma sätt. Nej. Åh, vad. Jag har inte så mycket mer att ge ut nu. Jag har en del. En bra spanare är en död spanare. Jag vet, hur mycket tror du en BDM gör mot det här? Jag tror inte du gör sådär jättemycket om jag ska vara helt ärlig. Nej, jag vet inte om den här 14 kommer fram. Dessutom är andra vågen på väg. Ja, tack. Den informationen behövde jag. Det kände. Åh, så skjuter ju. Nej, skjut inte. Artilleri mot okänd. Varningsvagnar. Infanterikanonen känns ju som den är ju bättre i mina T55-er. Ja, så. Den har en plupp kvar. Kom igen, överlev. Jag vet inte vad det är för stabspersonal eller något. Eller alltså, vad det är för typer som sitter i den här BMP2an, men de... Nej, den dog på grund av elden. Där dog de. Ah, ja, det var en bra match i alla fall. Ja. Hinner du en till? Nej, dessvärre inte. Jag vill se till att få åtminstone ett DCS-uppdrag klart idag också. Så att jag har pacat mig själv med att jag ska göra ett per dag. Så jag ska se till att konvertera nästa uppdrag till Jeffen. Så. Ja. Du får ha det så bra. Ja, men super. Yes, hej.